Välkommen till Sankt Olai kyrka och gudstjänst på Pingstdagen. Läser ur Johannes evangeliet. Jesus sade: om ni älskar mig kommer ni att hålla mina bud. Jag ska be Fadern och han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande. Världen kan inte ta emot den eftersom världen inte ser den och inte känner den. Men ni känner den, eftersom den är kvar hos er och kommer att vara i er. Jag ska inte lämna er ensamma. Jag ska komma till er. Ännu en kort tid. Sedan ser världen mig inte längre. Men ni ska se mig. Eftersom jag lever och ni kommer att leva. Den dagen ska ni förstå att jag är i min fader och ni i mig och jag i er. Den som har mina bud och håller dem, han älskar mig. Och den som älskar mig ska bli älskad av min fader. Och jag ska älska honom och visa mig för honom. Evangelietexten, alltså det som Jesus säger idag, är lite märkligt. Orden virvlar liksom en vårbäck eller vinden som leker med löven i träden. Orden dyker upp och så försvinner de igen och så puttar de lite omkring så där. Allt är lite oklart. Det som är ändå tydligt är att Jesus talar om kärlek. Älskar, säger han, älskar flera gånger. Och kärlek, det vet vi alla vad det är. Det är en känsla. Eller är det? Är det kanske ändå snarare en vilja? En vilja att villkorslöst ge åt en annan sig själv hän eller något sånt. Är kärlek mer en hållning, en attityd, en sådär, så här ska jag bete mig mot andra? Eller är kärlek det som inträffar ungefär 18 månader efter förälskelsen? Det vill säga hormonerna hamnar på normal nivå igen, dopamin och adrenalin sjunker och serotonin stiger igen. Är det det? Är kärlek att aldrig behöva säga förlåt? Jo, allt detta och mycket mer också. Så det går liksom inte att slå fast kärlek i en tydlig definition. Kärlek är en helt spektrum av olika känslor och attityder.
Jesus talar också om anden, sanningens ande, hjälparen som Gud ska sända. Och vissa ska ta emot det, se det, känna igen det. Vissa andra kan inte se det och känna det. Också detta ganska oklart. En sak är kanske ändå tydligt. Jesus talar om den heliga anden. Det är pingstdagen idag. Det är den heliga andens söndag. Och helig ande, det vet vi vad det är. Det är treenighetens tredje person. Eller är det en Guds kraft? Är anden osynlig, som det står i vissa texter, som vinden? Eller är den tvärtemot synlig som eldtungor, eldslågor, som det står i andra texter? Är helig ande vatten? Ser helig ande ut som en duva? Är helig ande ansvarig för att kyrkan finns, att vår tro finns? Ja, allt detta och mycket mer. Det går inte att använda bara en enda definition för vad helig ande är. Det är en helt spektrum av olika bilder och funktioner. Och då liknar kärleken och den heliga anden sig. Båda har otroligt mycket kraft. De drabbar en. De drabbar dig och mig personligen i våra liv. Och samtidigt så är de världsomfattande fenomen. Och de är obegripliga. Obegripbara i själva ordets mening. Det går inte att hålla fast kärleken eller den heliga anden. Och på så sätt är Jesus sätt att tala helt rätt. Han låter oss ana anden, ana kärleken. Det virvlar, det studsar. Det är ord som pockar på och berör en, men kan aldrig hållas fast. Det är ord som drabbar, som berör. Det är pingst. Låt oss be. Blås på mig, skaparvind. Blås på allt det som har torkat och fastnat i sin form. Ställ hjärtats dörr på glänt. Och skaka av missmodets damm. Överraska oss med glädje mitt i allt, trots att vi inte vet någonting om morgondagen.
och trots att häggens blommor kanske vissnar redan efter helgen. Lär oss tillitens modersmål, hemliga lösenord som kärlekens teckenspråk som även ett barn kan förstå. Och tack för att du försvarar oss och skyddar när vårt eget inre anklagar och kommer med allt fler krav. Håll oss nära ditt hjärta och nära varandra så att ingen blir ensam i dessa svåra tider. Blås med din starka vind mot ondskans mörka krafter och låt kärlekens krafter få vinna. Skydda jordens alla länder och allt ömtåligt som just nu växer och spirar. Kom heliga ande, kom sanningens ande. Visa vägar och stigar som leder till frihet och liv. Jag kommer med hopp och framtid för hela din värld. Amen. Guds ande, eld och vind, o kom ifrån det höga, kom tänd och väck och värm oss frusna svaga tröga. Gör oss till ett idik och hjälp oss tro och se att allt förmår vår Gud, att en kan under ske. Guds ande, låt Guds ord förkunnas rent och ärligt och bli som bröd och salt för själen ombarligt, en brunn att ösa ur, ett gott och rik förråd, förnyat varje dag, som Guds vår faders nåd. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.